Jamen, så er vi her på Stenlejfærgen fanget to til lejligheden svenskere, som er endt i Frederikshavn. Anders Eriksson, Albin Lindgren. How is it to be introduced to the fans here on the boat? Det är kul. Man fansen betyder mycket för klubben och det är kul att få visa upp sig. And what about you, Albin? What do you mean about it? Jag tycker det är ett jättebra evenemang att komma ut och träffa fansen så här innan serien drar igång. Jag tycker det är perfekt. When we are here on the boat, everybody from Denmark are traveled to Sweden. If you are Swedish, what do you say to me I have to see in Sweden? I would say Liseberg and Gothenburg for sure. Se skärgården i Göteborg tror jag är jättefint att se. And in Sweden, the first thing you think you talk about if you talk about Denmark, what is that? Jag är göteborgare, så det första man åkte över till som svensk var ju badhotellet här i Frederikshavn faktiskt. Så det är min första upplevelse av Danmark. And now you are in Frederikshavn and Denmark. How is it to be here? Det är kul. Än så länge haft en jättebra månad. Jättebra grabbar i laget och fansen verkar bra. Jag är riktigt taggad på att komma igång. And last year you were in Norway and now in Denmark. How is it to be here, Albin? Jag tycker det är jättebra att vara här. Jag har kommit in bra i gruppen och trivs i staden också, så det allt har varit kanon än så länge. And tomorrow we start the season, play against Rødovre. Rødovre played last night and win. What game will we have tomorrow, you think? Ja, men det ska bli absolut kul att spela en premiär och komma igång äntligen i serien, så det, jag ser verkligen fram emot det. And what do you say, Anders? Nej, samma här. Kul match och så. Jag tror vi kommer att se en snabb hockey med bra fart under skridskorna och självklart en Whitehawks-vinst. We hope you get that. Thank you very much, guys. Tack själv.